I alla tider har folk velat röra sig mellan olika punkter i terrängen eller inom länder eller mellan länder. Idag så sätter vi oss i bilar, på tåg, flyg eller andra fortskaffningsmedel. Tidigare så var den absoluta majoriteten förvisade till att använda apostlahästarna. Och att röra sig genom landskapet, det var inte så bara när det begav sig. Men man har ju inte dummare då än nu. Så man använde sig av de delar av terrängen som var torra och mer lättgångna. Och det här är en sån plats. Det här är faktiskt ytterligare en av våra fornlämningstyper i Sverige. Detta är ett färdvägssystem. Det säger sig självt. Man färdas på det från en punkt till en annan. Och namnet system antyder att det finns flera. Och i det här området söder om Visby så finns det 5 stycken parallella såna här hålvägar. Som har bildats genom att folk och fä har gått fram och tillbaka under århundraden sannolikt. Och på så sätt har det gröpts ur där man har gått. Och det bildas då hålvägar i terrängen. Här på Gotland så är de inte så mycket större än så här oftare. De kan vara ännu grundare faktiskt. Den här är väldigt markant för att vara på Gotland. Och här bildas de där det är sandjord, det vill säga där det kan nötas ner. Men kommer man över på fastlandet och på andra platser så kan de vara meterdjupa de här. Och det intressanta med dem är att för att vara en fornlämning så ska de ju vara varaktigt övergivna. Men det är ofta vanligt att det finns ett sista stadium som inte är det. Så här har vi 5 stycken hålvägar som ligger bredvid varandra. Där man har valt en ny väg allt eftersom man har tyckt att man har behövt. Det kan till exempel ha blivit lerigt eller nerslitet igen och så har man bytt och tagit ett nytt spår. Men här har man så slutligen nått lite grann den ultimata vägen. Och där ligger faktiskt vägen kvar än idag. Man kan se här, vi befinner oss alltså som sagt var i Visbys ytterområden. Och den sista delen av det här hålvägssystemet överlever än idag och är en asfalterad väg. Problemet med de här hålvägssystemen, ibland så är de ensamma hålvägar, ibland kan de som sagt vara ännu större än det här. Det är att de kanske inte syns så väl i terrängen. De är utsatta för skador i samband med skogsbruk. Det är lätt att köra sönder dem, för de bildas ofta i lätta jordar som jag sa. Så när man kör med en tung skogsmaskin genom de här så körs de sönder och det blir irreparabla skador. Det går alltså inte att återställa dem, i alla fall inte till ursprungligt skick. Och det är väldigt tråkigt, för det här är ju en av de sakerna som vi faktiskt kan identifiera oss med dåtidens människor. För precis som då så rör vi oss genom terrängen till och från saker.